Olika typer av förhörningar. Välkommen till kursen matte direkt årskurs 7. Jag ska säga, det är jättebra upplägg de har gjort här. Jag ska berätta lite här. Okej? Okay. Jag ska bara också flytta den där någonstans. Det behöver jag inte riktigt nu. Okej, okay. Det står här. Sidorna och vinklarna bestämmer namnet på en förhörning. Det är samma sak med triangeln. Det är sidorna och vinklarna som bestämmer. Bestämde då. En förhörning kallas för parallelltrapets. Vad händer då? Det här är vanlig förhörning. Men om du kan hitta minst två sidor som är parallella, alltså den sida och den sida är parallella. Kanske jag pratar mycket om parallell. Parallell betyder att jag brukar använda tågspåret som parallell. Alltså de går, korsar inte varandra. Så det var den som jag brukar använda. Så parallell trapez, som du kan hitta någon sort tågspår. Då heter den parallell trapez. Den här kan inte. De träffas någonstans där om man gör det högre. Parallelogram däremot, så om du måste kunna hitta två parvis parallella. Så den här är parallell, ett par då, och den där är parallell. Två de är parvis. Och det finns speciellt parallelogram, speciella parallelogram om vi rättar till den här så att det blir raka, då heter den rektangel istället. Och rond, allt den här är lika långa, alla dessa är lika långa. De är fortfarande parallella, men allt den här är lika långa. Då heter den rond. Om man rättar till den, då heter det istället kvadrat. Jag skulle komplicera lite för dig som är duktig i matte. Den här, jag brukar säga att alla kvadrater är rektanglar, men inte alla rektanglar är kvadrater. Så alla rektanglar är parallelogram, men inte alla parallelogram är rektanglar. Hoppas att ni fick lite tankeväckande påstående där. Två påstående jag har gett. Det finns olika mer, men jag vill inte berätta mer nu när jag har gett lite. Jag har gjort lite svårare än vanligt. Ska vi se om det finns till som vi kan hitta här. Nej, det ska vi prata om kretsen nästa gång.